Hej. Vi är på vår närstiska gården i Säffle. Som är känt för pigan. Som blev så rädd när jag drängen en kväll. Som hon var väldigt kär i skrämdena. Så hon kastade iväg nyckeln. Råkade hämna rakt i huvudet på drängen som gick bort. Därefter så sörjde hon ihjäl sig. I källaren i detta hus. Och sex gå här igen. Så jag tänker köra en liten session med MF:en, telefon, flygsäkert läge. Jag frågar. Har vi denna pigga med oss? Så kan du ta på denna mätaren. Om du gör det så lyser det olika färger. Då kan vi prata vidare den vägen. Jag vill inte tvinga dig. Du gör som du vill. Jag har full respekt för er. Men om du vill, eller drängen, så ta gärna på mätaren. Har vi någon med oss här? Har vi någon manskap? Det är de som bodde på gården. Förutom piga och dräng så får ni gärna ta på mätaren. Om ni gör det så lyser det i de lamporna. Då kan vi kommunicera. Då vet jag att ni hör. Så jag frågar en gång till. Jag börjar med pigan. Har jag pigan med mig här? Jag känner av svaga energier själv. Men energi finns det som sagt överallt. Har vi piggan med oss så tar på mätaren. Bra där. Jättebra. Tack. Härligt. Och det känns som vanligt. Helt fantastiskt. Tack ska du ha.